Där har ni växlingsmöjlighet. Den ligger väldigt centralt, så där kan ni också gå in om ni har med er svenska, så kan ni växla. Så får ni väldigt bra valutakurs. Om ni vill ta ut pengar så rekommenderar jag att ta ut din bankomat som är ansluten till ett bankkontor. Därav det finns bankomatboxar som står lite enskilt, kommer ni märka när ni går runt på stan. Och de här har en säkerhetsrutin. Så om ni går iväg och glömmer kortet så åker det självklart in, precis som på bankomaterna i Sverige. Så att ingen annan ska ta det här kortet. Och om man tar ut i en bankomat som är ansluten till ett bankkontor och det råkar försvinna av någon anledning, så kan man ta med sig ID-handling och till bankkontoret, så brukar man få hjälp, så får man tillbaka det. Men det är inget farligt att ta ut till de andra bankomaterna, bara ni håller koll på kortet.